Oj, så gott det är. Vilka jävla tänder alltså. Vilka, jag skulle säga vilka kassar. Ja, jo, det är. Men... De är imponerade. Oj. Vad är mer kött? Vi ser vad det är. Så här. Åh, så gott. Åh, så gott det är. Åh, så gott det är. Gilla lite till. Oj, du är inte lite kaxig, va? Jag jobbar ju. Vad gör den? Han blir så sur för honom. Är det en hand? Ja. Han ser kö ut. Ja. Hur är det? Ja. Men du, han säger nog det att du, en kväll utanför stängs det här bara på kanten, så kan vi ta vass. Ja, det är det han säger såhär. Vänta du bara när jag kommer ut. Ser ni förresten? Nu kan vi öppna ringen. Ja, jag gör det. Ja. Går ni fram? Vågar ni ställa er i runda? Jag filmar ni. Går fram. Inte. Ska jag filma rätt? Nej, han blir inte sur. Han vill bara prata egentligen. Ja, så får han ju en godis. Ja, precis. Och jobbar inte på mat, eller? Ja, precis. Det är som påskgodis. Ja, precis. Schyssta påskgäng. Åh, påskgodis. Åh, påskgodis. Nu säger vi det. Åh, påskgodis. Åh, påskgodis. Har du sett hur han ryter, Ville? Det är fullt att leva ett fält på det här. Jag kan få en liten bit till. En liten bit till. Kappan inte. Inte alltid man tar av. Hopp, ska vi gå ut? Backwards. Himla tjock. Och du bara garvar det. Nej, jag har ju sett det snabbare med. Ja. Egentligen ska man, vänta, man ska inte vara så kaxig längre. Nej, men det här är ju... Där är det bägge två. Samman. Åsa. Jag ser inte nog. Jag bara ser på kameran för att se. Se då. Det är nog mat där och så. Ställ och fast där nere då, ser du? Och klattrek och sånt, inte? Gå där, Lava. Ja, men det är tidigt. Se där nere. Där nere. Ja, där är en stor kistighet. Der er de begge to, og gnager på hvert sitt.